Bend over all your staring, dirty seamen. Jag håller våra fred. Så stick in ditt svärd eller hjälp till att skilja dem. Va? Drar du svärd och säger fred? Det ordet hatar jag. Som helvetet och Montagu och dig. Kom an ditt kräk. Ha, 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 ha. Juliet! Här är jag. Det är så här. Amma, ja? Gå in ett slag. Vi måste tala ostört. Trivs den bäst med natt? Kom, ljuva natt! Svart!
är på väg att driva mig från bältet. Redan på torsdag blir vi gift med greven. Strunta när du säger att du har hört det. Säg hur jag ska förhindra det. Annars, titta då präst. Annars ska vapnet fördöma mellan mig och min förtvivlan i detta mål som du, med all din kunskap, inte får vara lösa. Säg något snart! Jag längtar att fördöma. Vänta ett tag. Jag ser en strimma hopp. Om du har viljestyrka nog att dö hellre än att du gifter dig med Paris, törs du då möta något som liknar döden för att bli kvitt förnedringen? Romeo! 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 Skål då! Nu skålar jag för dig! Här! Och här slår jag nu läger in till evigheten! Kastar av mig oket som las på mig av olyckskalla stjärnor! Kontraktet och min stora utförsäljning till dödens monopol. Kom, visa vägen. Kom i förtvivlans lots. Kom seglande ur ett havsrött skepp mot skumsprutande klippor. Sörjande. Kan era två familjer med era barn begrava era vapen? Vår släkt har sårat. Hur kan vi förlåta? Era barn begrava era vapen. Med barnen begrava era vapen. Begrava era vapen. Begrava era vapen. Begrava era vapen!